Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Vi lämnade Öckerö i slutet på augusti och har nu passerat Anholt, Lilla Bält och Kielbukten. Vi gick igenom Kielkanalen och i förra avsnittet kom vi till Helgoland. Vi gjorde sedan en fantastisk nattsegling till Vlieland i Nederländerna, där vi la till dagen efter. I det här avsnittet seglar vi över Wadensee, vi kommer till Harlingen och seglar sedan vidare mot Hoorn innan vi går till Amsterdam och lägger till i Sigshaven. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Så kom vi äntligen till Nederländerna och fick hissa den nederländska gästflaggan. Det var både strömt och mycket vind när vi la till, men allting gick bra. Vi bekantade oss lite med omgivningarna, men det blev en tidig kväll efter nattseglingen. Morgonen efter var det lite regn, en hel del trafik i hamnen. Många som skulle gå när de hårda vindarna hade avtagit. Jättemysig liten gata här. Eller liten gata, det här är väl huvudgatan i byn här. Vi passar på att se oss lite omkring innan det var dags att gå igen. Ska vi upp till fyran? Långepål. Det är lite brant. Ja. Nu är vi uppe vid Långepål. Eller Langepal. Och fin utsikt över Nordsjön här. Och där borta är Terschelling, ön där. Så vi kom utanför här igår. Och seglar runt Grynnan här. Som man knappt ser. Och sen upp dit och sen tillbaks in. Och sen in här. Och så in till hamnen här borta. Och man ser här vilka strömmar det är som går ut nu. Och i eftermiddag så ska vi över vattnet här. Över till Harlingen. Lite lugnare än när vi gick in kan man säga. Framåt eftermiddagen planerar vi att gå för att ha tidvattnet med oss mot Harlingen. Det är rätt låga öar här i det här landet. Bara sand. Man kanske skulle skaffa dubbelköl. Det var gott om klassiska holländska segelbåtar. Man förstår varför de utformade som de är med de grunda vattnen som är i området. Sitter här och planerar lite. Vi är på väg till Harlingen som ligger på fastlandet innanför Vlieland där vi har varit idag. Vi fick en jättebra hamnguide av holländarna som vi träffade i Giselau på Skum. Så att här står allt om de olika hamnarna. Sen så la det till en båt och hjälpte till att förtöja och då var det hamnkaptenen i Hoorn. Så att dit ska vi gå efter Harlingen och då har jag beställt dit ett paket också som hamnkaptenen där har lovat att ta emot. Och så hämtar vi det om några dagar. Nu ska vi bara lägga om kursen lite här. Det kommer lite större båt här så. Nej, så den är jättebra den här. Och förhoppningsvis då, Hoorn såg jättemysigt ut. Så där kommer vi kunna ligga inne i själva stan då. Så Harlingen och Hoorn. Och sen efter det så blir det nog Amsterdam då. Och Sigshaven heter det där. Sen blir vi ju omkörda här nu då. Det var en hel del trafik på väg in till Harlingen. Det var ganska tajt med sandbankar på båda sidorna så vi valde oss att hålla oss i farleden. Jobbigt att köra dubbelkommando. Sätter du dig där nu så kan du gasa och bromsa lite. I alla fall gasa. Ja, man kanske inte bromsar på en båt. Vi har bara sjökort på den ena plottern och det är den där vi inte har gasreglagen. Så därav dubbelkommandot. Ja, dra av gasen, dra av. 1200 varv. 1200 varv bara. Ja, den är på gång, det är på gång tror jag. Första bron in öppnar ganska omgående när vi kommer. Ställ inte i vägen nu. Nu är det tajt här liksom. Båtar och grejer.
När vi väl kommit in i inre bassängen hamnar vi i vänteläge en stund innan vi kommer in till hamn. Till slut öppnar bron och det är bara att köra in i kanalen. Det är nog bara att parkera här. Vilken sida? Vi kan ta den sidan tror jag, men vi slår runt. Det var gott om platser inne i kanalen. Ja. Fast du, den sidan ser ju nästan trevligare ut. Gör det inte det? På grund av tidvattnet så är det ganska mycket beläggning på kanterna på kanalen. Så att vi valde att lägga oss på den sidan som såg renast ut. Vi slår runt för att ligga med fören ut mot kanalen. Det kommer att blåsa från det hållet också. Kasta bortanför nu. Kasta bortanför hålen. Så där ligger vi fast. Då är det bara att passa in fändrarna så att de funkar mot kajkanten. Lägger upp för lite. Så får de passa in fänderna där då. Så. Bra, då lägger jag i växel. Du kan nästan sätta fast den där nu. Med lite slack så drar jag fram lite. Ja. Vi bestämde oss för att flytta blåten lite grann så vi fick en stege mittskepps. Då skulle det bli enklare att ta sig upp och ner från kajkanten när det blir lågvatten. Så då. Sen är det väl hög- och lågvatten här också tänker jag. Men nu är vattnet på väg upp. Så får vi se. Blir det någon plats ledig vid bryggan så får vi väl norpa den liksom. Men det blir jättebra. Fast de når ju inte in dem heller. Vi får lägga dem på som vi gjorde i där. Ja, det är inte helt enkelt fändra av. Sen såg Pia en hög med plankor som var förberedda för att kunna låna och ha som mellanlägg eller fänderplankor. Det är om man tog en radda fändrar till och så tog en planka till i och för sig. Så är det. Ska jag komma ner och hjälpa dig? Hello. Hello, hello. You like Holland? Oh yes. Who doesn't? Boat. Beautiful boat. Oh, thank you. You're on the way to Sweden. No, going south. From Sweden. Yeah. Good. Bra jobbat utan. Då har vi lagt till en holländsk kanal. Supermysigt. Ja, så var det morgon. Vi har åkt ner en liten bit sen igår. Typ 3 meter. Eller 2 i alla fall. Vi ser om vi kommer upp. Det var skönt i alla fall att vi lyckades bedöma längden på tamparna någorlunda. Så vi var inte hängande i morse i alla fall här. God morgon från Harlingen. Så häftigt att vakna upp här mitt i kanalen. Nu är tidvattnet på väg upp. Man ser nästan hur det stiger faktiskt. Det är ganska häftigt. Det blir bra där, slipper jag klättra på stegarna när jag ska upp. Nu blir det kaffe, macka och promenad. Hamnkaptenen var precis att knacka på här och meddela att de kommer att stänga slussportarna här. För nu går högvattnet upp. Vi ligger ju redan ganska högt. Och det är ju för att båtarna inte ska trilla över kanten, höll jag på att säga. Sen har det varit att sätta till här. Det är några som är på väg ut här nu då. Och det är väl för att komma ut innan de stänger. Så det kommer att vara stängt fram till klockan
1 ungefär idag. Och klockan är 9:30 nu. Går lite runt i kanalsystemet här. Så här har vi den stora korsningen i Harlingen, tänker vi. Fyrvägskorsning. Ja, det är dåligt med roundabout så. De har stängt slussportarna här. De kommer att vara stängda en stund. Fram till klockan 1. Så det är när det är högt högvatten. Och stänger de helt här så får man vänta på att komma ut. Så jag tror de stängde runt 9 snåret va? 9-10. Det var här vi gick in igår då. Så de har ju portarna öppna största delen av tiden. Och sen stänger de vid behov. Båtarna som ligger här ute, de får vänta då tills tidvattnet har gått ner. Och de kan slussa in igen. Ännu en morgon i Harlingen. Fin morgon. Det är riktigt lågvatten här. Man ser hur vattnet börjar strömma in lite grann. Fint där borta. Ja, det är riktigt häftigt med tidvatten. Ingenting mot vad som komma skall i Engelska kanalen, men ändå. Det är ett bra sätt att vänja sig. Det är viktigt att anpassa tamparna så att de är tillräckligt långa så att man inte blir hängande när det blir lågvatten. Vi höll på att bli fast inne i kanalen när tidvattnet steg och slussen skulle stänga. Det blev ett litet snabbt uppbrott här från Harlingen. Vi ska till Horn idag och sen insåg jag när jag var borta på toaletten här att strömmar och lite sådär inte är till vår fördel. Så att vi var tvungna att dra ganska omgående. Vi fick iväg så att säga. Kommer en liten prom. Det är gott om klassiska segelbåtar, både stora och små. Vilken timing vi fick här. Precis när vi kommer in här mot slussen in till Iselmer från Wadensee, Lorentz-sluss, så öppnar de. Det är perfekt timing alltså. Så, nu ska vi in i slussarna här. Det kommer ett gäng holländska skepp, fartyg. Lite stresspåslag innan slussning. Vi har inte riktigt fått till den, känner vi. Har du satt den eller? Vänta lite, ska jag köra in dig. En sekund bara. Bättre? Ja, men ska jag sätta fast den där? Kan du sätta fast den och komma jättebra att ta här? Så det här är Lorentz-slussen mellan havet och Iselmer. Iselmer är ju ett reglerat vatten och har ett djup på cirka 3 meter över hela ytan. Slussningen går ganska fort, då är det dags att ge sig ut på Iselmer. Spännande att ha 90 cm under kölen konstant. Mycket bra! Vad har vi där då? Jo, EB. EB är ju en holländsk båt, den låg på Öckerö och vi har stött på dem med jämna mellanrum. Den som är uppmärksam kan se att vi tappar en fender precis där. Så, går vi in i slussen här. Ser ut som det blir 3 båtar. Du, där tappar vi en fender. Satt du inte fast den ordentligt? Skönt att kunna ge någon skulden. Sen av någon märklig anledning så tappar vi en fender till. Mycket märkligt. Ja. Den får vi fiskat upp ganska enkelt. Hitta fast fendrarna. Lagom action i slussen. Då är det dags att gå ut och gå vidare mot Horn. Vi har minden rakt emot oss under resten av sträckan, så det får bli motorgång tills vi kommer fram till Horn. Sen ska vi bara in i hamnen och förtöja.
till Hårn. Kan vi ligga ett tag tills det blir så regn och Det blir en pampig angöring. Mycket gamla byggnader och gamla båtar att titta på vägen in. På andra sidan har det ser ut. Skapligt tajt inlopp till hamnen. Men när man väl kommer in så är det jättemysigt och lugnt och fint. Ja, man lägger sig utanför här då. Jag tänker om man skulle kunna lägga sig utanför den blåa här. Men det är om vi vill ha nosen åt andra hållet. Kanske vi vill. Det kanske vi vill. Ja. Vi står runt så vi hamnar med fören åt rätt håll. Det ska blåsa ganska rejält några dagar nu. Så att vi vill ha vinden in förifrån. Vi får flytta över fändrarna på rätt sida. Jag hade preppat för att ligga på andra sidan. Annars ska du ta runt hans vinsch där i så fall. Om man inte har någon knap. Ingen brådska. Så där, då sitter vi fast igen. Putta ner den lite där på baksidan på vinschen tror jag. Den sitter fast uppe på hans vinsch där. Hårn är en relativt stor stad, över 70 000 invånare, men jättemysig och pittoresk på samma gång. Nu har vi suttit och väntat på paket här i hamnen och nu har det kommit. Nu kan vi uppgradera vår Navionics-kort. Det blir bra det. Vi ligger tryggt här i väntan på ovädret. Framåt kvällen så börjar det regna ordentligt. Det har varit riktigt busväder. Det har åskat och regnat. Lite akrobatik när vi ska av båten. Nu är det dags att åka till Alkmaar och gå på ostmarknad. Det är ungefär 40 minuter från Hårn till Alkmaar. Det är väl värt besöket. Ostmässan kör de en gång i veckan. Då var det morgon igen, lördag. Vi ligger fortsatt i Hårn. Igår så ringde hamnkaptenen och sa att vi inte kunde ligga kvar där vi låg. För att det var någon träff på gång. Så att han flyttade oss. Vi var ju i Alkmaar på ostmarknad. Så kaptenen flyttade oss. Så vi låg här när vi kom tillbaks på andra sidan hamnen här. Inne vid stan. Det var lite mysigare inne vid parken här. Men det har funkat bra i natt också. Men det är ju några lite större båtar här som verkar ha haft en träff. Spännande inlopp här i Hårn. I den gamla eller kommunhamnen. Jag tyckte det var tajt med våran båt. Men det ser ännu tajtare ut. Han har säkert 3 meter till god och totalt med 4. Det är häftigt med de här klassiska gamla holländska flodbåtarna. De är från början av 1900-talet eller till och med slutet av 1800-talet. Båtträffen var slut och det blev dags för båtarna att ge sig av igen. Så, då ska vi in i baren här, i den här byggnaden.
Det ska bli väldigt intressant. Hur känns det här då? Känns bra. De har gjort om kyrkan till hotell och restaurang och bar. Lite annorlunda sätt, men ett bra sätt kanske att bevara kyrkorna och fastigheten i sig. Fantastiskt att kunna få öl och andlig spis samtidigt. Känns lite grann som en höstmorgon här i Horn. Idag ska vi försöka ta oss mot Amsterdam. Ser de båtarna utanför oss går, men här ligger vi. Vi har 2 båtar utanför oss. De kommer vara hemma ganska sent tror jag. Så att vi får se när de ger sig. Are you ready for Amsterdam? We go back on the quay for a second. So we can go and then... Have fun. Be careful. Yeah. Yes, promise. Good trip. Thank you. Take care. Först ska vi över på sidan där vi låg från början och bunkra vatten innan vi kan gå vidare. Nu har vi bara gått över till den här sidan för att bunkra lite vatten. Sen är det dags att dra när tankarna är fyllda. Är du redo för Amsterdam nu då? Men jag är det. Ja. Ja. Det blir nice. Men det är himla mysigt. Tid skulle jag kunna tänka mig att åka tillbaka alltså. Mm. Ja, det var bra, vi fyllde på. Ja. Det måste varit helt tomt. Ja. Sen har vi i och för sig 200 liter då, i akter, men Mm. Men vi har duschat och grejat. Det Ja, tar ja. ju lite liksom. Ja. Och jag har inte snålat. nej. Ni har diskat. Men om vi ska ligga utanför Amsterdam så vet vi inte vad det är för vattentillgång heller liksom, så att det Nej. är lika bra att passa på. Det är lite dåligt tryck i slangen kanske. Nej. Det kommer ju. Som vanligt. Det tar sin lilla tid, fylla 300 liter. Till slut så var vi klara. Vi bara kasta loss och gå mot Amsterdam. Där. Kan du ta in den? Ja. Ska jag släppa? Japp. Vi får backa ut här. Vinden skjuter på lite bakifrån. Så får vi propellerverkan mot babord. Så det blir alldeles utmärkt att ta sig ut så här. Propellerverkan gör att akten går ut från kaj i det här fallet. Jag backar upp här bara så. Vi lägger oss mitt i handbassängen och stoppar in fändrar och tampar och gör oss i ordning för att gå. Så. Kör vi. Se om det är någon båtar på väg in där borta eller? Segelbåten ser du som kommer Ja, här. den ser jag. Men Ja. på andra sidan Nej, det ser jag ingen. det kommer någon mast eller så. Nej. Hej! Hej! You're late. You're late! Yeah, we're going to Amsterdam. Bye! Såg de att du var här nu säkert? Det var våra vänner på Sea Life som låg på bland annat Helgoland. Just träffade dem också i Labö. Det är märkligt hur man stöter ihop med varandra när man är ute och seglar så här. Ska vi dra upp trasorna? Vänta, vi ska upp i vind också. Oj, vad det snurrar då. Men vad fan. Nu då, kör! Vi får se, du får ta det lite lugnt här så kan hända vi får...
Ja, ja, ja. Lite översträckt. Du får släppa lite grann nu. Du måste vara jätteförsiktig. Ja. Så, bra. Nu är det perfekt. Okej. Tack. Fin båt. Fin båt på svenska. Ja. Vad sa han då? Jag vet inte riktigt. Dags att plocka in kameran från fördäck. Nu ska vi dra ut förseglet då. Jag tror vi tar inte hela, det verkar blåsa lite grann. Så. Så här gjorde du till när du ska Ja. blåsa. I do it. Stopp, stoppa. Så. Mot Amsterdam. Det finns inget bättre än när man fått ut seglen och båten skjuter fart. Får skota hem förseglet lite till för att kunna ta ordentligt med höjd och hålla kursen. Det blir en härlig segling söderut mot Amsterdam. Seglar vi in i kanalen in i Amsterdam. Här är första utposten. Det är nog dags. Nu är det snart broöppning tror jag. Så, då klarar vi bron. Då ska vi se här vart vi ska nu då. Ser du någonting eller? Nej. Ja, tänder grund. Kärvande båtsak är ett känt fenomen. Tar du tampen här i fören här då? Släpp ut lite. Ja. Ja, vad fan, jag får... vad är klokt? Här krånglar vi till det riktigt ordentligt. Det visar sig att det hade räckt om vi hade hållit i tampen som hänger i väggen på slussen. Det är rött, vet du. Det är sista biten innan vi är inne i Amsterdam och kan lägga till i Sixhafen. Hey, this is Pia. I called you before about arrive today.
Yes, I'm here now. 14 meters. 14, yes. Straight in the harbor and Indian, Delta and Echo. Okay. Thank you. Yeah, we're going in now. Yes, okay. Thanks, bye. Längst in. Delta and Echo på hon kommer dit. Längst in, hon står säkert där. Hon vinkar där. Mm. Väldigt tajt hamn. Som tur var så var det inte mycket vind den här dagen. Nu lägger vi oss där då. Ja, ja. Det var till och med så hamnkaptenen blev lite fundersam om vi skulle få plats. Ungefär en halvmeters marginal, både i fören och akten. Sätt fast den där så kan jag lägga med lite motor så länge. Oj, nu är vi på. Men det gick bra. Våra helt nya båtgrannar kom och hjälpte till direkt. Med springet satt och motorn i läge framåt så kan man ta det hur lugnt som helst. Plocka av sig västen och jackan och sådär och sen se till att förtöjningarna sitter. Hon sa ju där, 14 meter frågade hon igen. Jag bara, ja. Okej. Mot kvällen kom regnet och vi tog det lugnt i hamn. Tack för att ni tittade och ha det så fint.